Jag heter Mattias Ekelund. Jag är produktutvecklare inom teknik. Att jobba hos Paragon Nordic är väldigt roligt därför att det är väldigt brett. Det kan vara färg, rengöringsmedel, bilvård. Det är mycket praktiskt arbete på labb och det tycker jag mycket om. Att få blanda allting och se hur det funkar. Eller de häftiga sakerna som man kan hitta. Ibland kanske man bara ramlar på en lösning som man inte har tänkt på. Några roliga produktkoncept som jag har jobbat med är förbättring av en reflexspray. Skovårdsprodukt som var ännu mer miljövänlig, vattenbaserad och verkar prestera mycket bättre än vad som finns idag. Jag kan inte säga skokräm. Är det skokost då? Eller vad det var? Ibland känns det nästan som att man är uppfinnare. Så det är lite av det roliga med att jobba här är att man nästan varje dag så får man uppfinna någonting nytt. Då försöker man göra det tillsammans med leverantörer och tillsammans med våra andra avdelningar. Miljöavdelningen, produktionsavdelningen. Så ser vi till att ta fram en produkt som kunden vill ha. Jag är civilingenjör i kemiteknik. Utbildad i Uppsala. Och sen så är jag också teknisk doktor i organisk kemi. Också från Uppsala. Med organisk kemi menas att man reagerar ihop en massa konstiga molekyler och skapar någonting nytt. Så det är grundforskning för att ta reda på nya sätt att sätta ihop legobitarna. Ja. Bygga lego med kemi kan man säga att organisk kemi är. Jag heter Mattias Ekelund. Om du vill vara med och uppfinna nya produkter, utbilda dig till kemist och kom till oss på Paragon Nordic.